God morgon, mina små hjärtan. Nej, jag blev Ida Varg för en sekund. Nu ska vi göra det här rätt. Hallå! Det ni precis såg var inte knark. Det kan jag lova. Jag kan inte svälja tabletter och det där var mina B12 vitaminer som jag tog alldeles nyss från en kapsel som jag bara öppnade upp och hällde i innehållet. Jag vet att det inte är bra att göra så, men jag kan verkligen inte svälja tabletter. Varje gång jag har försökt att svälja en tablett så har det liksom fastnat i halsen, och det har alltid slutat med att jag antingen typ hostar upp den i panik, eller så kräks jag upp den för att den sitter fast. Ja, jag kan inte svälja tabletter. Det var därför ni såg det som precis hände. Nu ska se hur kallt det är ute. Här i mina löv. Mitt hår matchar ju så himla bra med löv. Det är rätt coolt. Jag hade en liten photoshoot här ute igår. Men de här bilderna blev inget bra. Det regnar ute. Vilket suger. Jag ska in till stan idag. Ja, typ om en halvtimme ska jag åka in till stan och göra en collab tillsammans med Emma och Konrad. Jag ska till United Screens. Men först innan det ska jag förbi den här veganbutiken Good Store, som jag typ är vid hela tiden. Och så ska jag köpa med mig lite typ godis och kakor och snacks och sånt. I min collab tillsammans med Emma och Konrad så ska de få testa på vegangodis. För jag tror inte de har gjort det förut. Eller de har väl säkert smakat någonting, men jag tänkte köpa på mig ett gäng och ja, men låta dem få smaka och se vad de tycker om det. Det är väl lika bra att börja röra sig med bussen då. Det är så kallt ute. Hej, baby. God morgon. Kolla, nu matchar vi med varandra. Ja, det är ju inte så jätteroligt väder idag. Alltså det regnar ganska mycket, men det är så här små regndroppar, det är så här små dugg. Så det är så här irriterat regn, men det så här regnar asmycket. Igår var det onsdag, då la jag ju upp den här videon där jag berättar en storytime. Det var en så här get ready with me storytime i ett. Och därför kom det inte upp en vlogg igår. Men jag filmade lite igår i alla fall. Jag filmade när jag var ute och matchade mitt hår med löven. Och sen så filmade jag också, nu ska se här, om jag kan gå över utan att dö. Amen. Sen så filmade jag också min morfars reaktion på mitt nya hår. Alltså herregud, jag trodde att han skulle bli typ så här, bara wow, vad har du gjort för något? Men ja, jag tänkte att vi klipper in de där två små sekvenserna här. Så hörs vi sen. Alltså kolla, jag matchar alla löv på marken. Det är så coolt. Det var perfekt att byta till den här hårfärgen på en höst. Ah, det är så fint. Oj, det är jag och marken. Nu är min morfar här, så vi ska se vad han säger om mitt hår. Det är massa förändringar här, morfar. Är det? Ja. Uff. Titta, där står det en säng. Han gillar inte förändringar. Hallå! Här händer väl ingenting. Hej du. Va? Nej, tycker jag väl inte. Ser du inte förändringen? Där står sängen så där och så där. Har du målat på mig? Ja. Är det så? Ja, mitt hår. Ja, Sverige. Ja. Jag vet inte vad som hände, men på bussen var som att jag bara fick ett slag i hela kroppen. Och jag mår jätteilla nu och typ jätteskakig. Jag vet inte. Känns typ nästan som att jag ska svimma eller något. Men jag är alldeles strax framme vid Good Store nu i alla fall, så jag ska försöka ta mig in och se vad jag kan hitta för någonting. Och sen så får jag se typ hur jag känner sen. Det är jättesvårt att gå nu, det känns som att mina ben bara ska falla ihop när som helst. Oh, fina pumpor. Trevligt. Good Store, yes. Där, nu har jag handlat massa godis och shit. Och sen så lite mat till mig. Jag ska käka lunchen.
Allt det här gick på 402 kronor. Ja, det är bara att nu ska jag åka till United Screens, så ska jag möta upp Emma och Konrad, sen så kör vi kollaben. Det ska bli askul. En liten grill. Jag tar en koppel till sådana här stelar. Blir han stel med koppel? Ja, men han bara, vad fan är det här på mig? Vad är detta? Ja, det är så. Åh, vad skönt. Ja, med kopplet. Hej, kanske. Åh, vad glad kille. Glad kille. Nu har Emma och Konrad kommit. Vad kul det här ska bli. Jag är jättenervös. Varför är du nervös för? Ja, för man vet inte vad det finns i den där. Vi vet inte vad du ska mata oss. Liksom. Nej, det skulle kunna vara typ så här att du bara lagt tabasco i massa grejer. Och så... Ja, det är sant. Vi vet inte vad du ska göra med oss. Liksom. Nej. Men det ska bli jättekul, för jag vill lära mig mer om vegansk mat, godis. Ja, det är jättekul. Jag har köpt massor. Alltså det går att säga att allt kostar typ 402 kronor. Oh shit. Så det, men det är också lite dyrare tyvärr, vegan godis. Alltså, då är det ju bra grejer antar jag, eller hur? Då är det bra grejer. Får jag bara fråga, du som har kört så här vegan ett tag nu, mår man bättre? Jag mår jättemycket bättre. Ja, du gör det. Ja, häromdagen bara så beställde jag en veganpizza. De förstod inte vad vegan var för någonting, så de hade på ja men koost då. Nej. Så, men jag märkte inte det. Jag tänkte så här, om det smakade lite konstigt, för jag är ju van vid liksom veganost eller så jag bara, ja, det smakade lite så här annorlunda så. Men så efteråt så insåg jag liksom att de hade ingen vegan. Ja, men sen efter det så alltså, jag satt ju och sket som in i helvetet, för att det blir liksom reaktion i magen, så att det bara förstörde typ. Fast vad segt. Ja. Nej, men gud. Så nu måste du typ detoxa igen eller så här. Det har väl det, men det har väl med det och jag också, man vänjer kroppen sig liksom, och vi har vant oss så mycket skit liksom egentligen. Så vi håller på att bygga upp lite här. Här ska vi sitta alla tre. Och det är Konrad som kämpar och får upp allting, medan jag och Emma sitter och snackar och smyr planer. Kasper med. Ska du vara med och köra en collab? Ska du testa lite Fanta? Eller vegangodis? Han tog Konrads plats liksom. Ja, Konrad är kickad. 2 hours later. The aftermath. Men alltså vad är det här? Ser du det? Det är någon så här... Det är någon plast i, eller? Jag har ingen aning, är det det? Det ser ut som plast. Jag har lagt plast. Det var det. Ja. Okay, jag tänkte att det var ditt saliv för att köpa vad han var först. Vegansk saliv. Vegansk saliv, det är bra det. Vi är i alla fall klara med våra inspelningar av collabs. Mm, det är jättebra. Ja, så vi håller på att plocka runda lite av fantorna här. Mm. Du bara blandar alla drinkar här nu. Vill du smaka lite eller? Nej, fy fan. Det här ser inte god ut. Jag har blivit ohjälp av... Åh, jag höll på att välta lampan. Det är så mycket sladdar här, så man snubblar ju på allting. Nej, men jag tänkte säga, jag blev så himla trött efter att ha på mig de där ögonbindlarna. Ja. Och det var ju så mörkt. Ja. Så man bara satt där och bara blundade och typ höll på att somna nästan. Det är helt enkelt. Ja. Okej, nu sitter jag här och gör i ordning. Vi har spelat för lite, det var jättebra. Eller det gick jättebra. Vad tycker du, Moa? Jo, det gick jättebra. Ja, precis. Jag tänkte så här, smygblogga dig när du vloggar här. Ja. Kan du bara filma det här? Det är så jävla skarrigt. Det flyger omkring så här tomatsås här i kanten. Det ser ut som så här, okej, vi har hällt ner lite pizza också. Det var ändå inte samma reaktion som på Bloody Mary. Nej. Alltså, om det inte har varit... den där Bloody Mary i, då hade det varit gott på riktigt. Jasså? Det hade, jo, på riktigt. Är det så? Jag kunde dricka den där. Ja, men fy fan. Det luktar ju skit äckligt. Men jag håller med dig. Hade Bloody Mary inte varit i så kanske. Ah, ja, det hade varit såhär. Nu är vi på väg och ska äta lunch. Ja, gud vad gott det ska bli. Åh, hjälp. Ja, fortsätta. Bomba. Ja. Jag lovar, han försökte göra det där med flit. Vi ska till något sushi-ställe, va? Ja. Någonstans här i närheten, eller? Ja. Fast jag ska äta den här. Vad är det för någonting? Jag vet inte. Det är någon, jag tror det är någon så här curry, ska vara någon liknande currykyckling. Jag tänkte att det skulle vara liknande, ja. Tror jag att det ska vara. Tycker inte ni det luktar sopor? Det luktar prutt. Ja, vi har bara prutt sopor typ. Jättekonstigt, ew. Alltså vet ni vad klockan är förresten? Jag tror den är 2, va? Halv tre? Jag käkade frukost vid 7. Åh jädrar. Och så nu bara lunch halv 3. Vad sa du? Vad äter du till frukost? Te och mackor. För det mesta. Vad har man på mackorna?
Smör och så brukar jag ha örtpastej och typ så här saltgurka. Jättegott. Later. Åh, det har hunnit blivit mörkt ut också. Ja, det är så tragiskt. Ja, det är mörkt när man går upp på morgonen. Eller, när man går till jobbet. Eller jag går till, jag sitter på jobbet. Det är aldrig ljust. När man går och hänger och folk. Ja, vårt jobb liksom. Ja, men det var jättekul att träffa. Ja, detsamma. Vi är snart igen. Ja. Så får ni höra av er efter måndag. Alltså snarare än ni tror, eller? Ja, det ska ni bara veta. Ni ska kanske bara veta. Oftare än ni tror. Ja, till och med. Man vet aldrig. Planer. Så där, då är jag på väg hem igen. Jag skulle egentligen iväg på ett middagsevent med Adviral, tror jag de heter. Adviral, jag vet inte hur man uttalar det. Men som jag nämnde tidigare, så jag har mått jättedåligt sedan i morse. Och klockan är nu 5. Tror jag. Så jag kommer åka hem och lägga mig och vila, för att jag mår inte alls bra. Nu är jag helt slut. Det känns verkligen som att jag är på väg att få feber och bli sjuk. Jag vill verkligen inte det. Det är det sista jag vill. Och imorgon ska jag dessutom jobba på hunddagis. Och att vara sjuk och jobba på hunddagis, det är fan inte kul alltså. Vi är ute och går väldigt, väldigt mycket om dagarna. Jag är fortfarande så himla ovan att se mig själv i gul-orange hår. Det tar väl tid att vänja sig, men jag hoppas att jag vänjer mig snart. För att nu går jag runt hela tiden. Alltså på bilder. Alltså jag älskar mitt hår på bilder. Det ser så himla coolt ut och snyggt och det är... Men i verkligheten så är jag lite mer såhär, va? Jag vet inte. Speciellt nu när jag inte har någon utväxt. Nu ser det ut som att jag har en peruk på mig. För att utväxten har inte kommit än. Men som sagt, utväxten kommer till slut någon gång. Den här dagen har varit jättekul i alla fall. Alltså vi har stora planer på gång. Och jag hoppas verkligen att de här planerna kommer gå igenom. Det är väldigt hemligt fortfarande. Men det kan jag säga att om vi lyckas få igenom det här förslaget och den här planen. Ah, det kommer bli så jävla sjukt. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Ah, jag hoppas att det går igenom. Men det krävs så himla mycket arbete och kontakter. Och det kommer vara jättesvårt att lyckas genomföra det här. Men jag tror på oss. Jag tror att vi kan fixa det. Och jag tror också att ni skulle älska det här. Men det har varit en väldigt händelserik dag. Och jag är jättenöjd med den här dagen. Och collaben, den kommer bli så himla kul. Imorgon ska jag som sagt till hunddagiset och jobba. Och det är så många av er som har tjatat på mig och frågat och velat att jag ska, ja men, filma därifrån. Filma på hunddagiset och liksom visa er hur man jobbar på hunddagis. Och jag frågade faktiskt min chef om det var okej att jag filmade. Och hon sa ja! I morgondagens vlogg kommer jag att, ja men, berätta lite för er hur vi jobbar på hunddagiset. För att det är väldigt många som tror att det är bara gosa med hundar och ha det bra. Men det är väldigt mycket annat också. Det som är lite sett är att jag måste upp vid 5 imorgon. För att det är jag som öppnar på fredagar. Så jag hoppas att ni ser fram emot morgondagens vlogg. Vi går och kollar vad katten gör. Han vill säkert ha mat som vanligt. Hallå! Hej! Vad gör du? Ska du gå till matskålen nu? Är det maten? Är det maten på gång? Vår katt är ju så himla jobbig. Han vägrar ju att dricka ur sin vattenskål. Utan han ska alltid dricka ur badkaret. Varför? Du är tokig. Du dricker sig. Åh, han var jättetörstig, lillen. Nu har jag käkat middag. Jag är så himla trött just nu och jag känner mig jättehängig. Så jag kommer faktiskt avsluta vloggen här för att gå och lägga mig. Jag ska ändå upp om ett par timmar. Se till att prenumerera på min kanal så att ni inte missar några videos. Och för att vara med i Murderous Army. Tro mig, det vill ni vara. Tack så jättemycket för att ni kollade. Jag hoppas att vi ses imorgon. Bye bye.